Nu får vi köra med toppträngelsatsen eftersom jag inte vet de här sidorna. Utan jag vet bara hela den och den här lilla. Och den här då. Det måste vara hela längden som är x minus den där längden som var 6. Så då vet jag också den. Så jag skriver här då att toppträngel satsen ger att vi kan ta den lilla triangeln här, x minus 6. x minus 6 förhåller sig hela längden som är x på samma sätt som den här längden då i topptriangeln som är 12 förhåller sig till hela den längden som är 20. och så Sen gör vi korsvis multiplikation den gånger den och den gånger hela den där parentes runt täljaren. Så hela täljaren ska multipliceras med 20. Och då får jag 20. Parentes x minus 6. Är lika med 12 stycken x. Multiplicerar in 20 här. Så får jag 20 stycken x. Minus. 20 gånger 6, det är 120. Och det här är lika med 12 stycken x. Jag subtraherar 12x på båda sidor. Så får jag att 8x minus 120 är lika med 0. Så det jag får göra här då är att addera 120 på båda sidor. Så får jag att 8x är lika med 120. Dividerar båda sidorna med 8. 120 genom 8. Och då vet jag det att 120 det går att dela med 2. Eftersom, eftersom att 60 multiplicerat med 2 är 120. Så jag kan börja med det. Så jag delar både 120 och 8 med 2. De är ju båda jämna tal så det funkar alldeles utmärkt. 120 genom 2 det är 60. 8 genom 2 det är 4. Sen ser jag att jag har fortfarande jämna tal, så 60 delat med 2 det är 30. 4 delat med 2 det är 2. 30 är ett jämntal och 2 är ett jämntal, så jag kan fortsätta så här. Så 30 genom 2 det är 15. 2 genom 2 det är 1. Så x här är lika med 15 genom 1 och det är detsamma som 15. Så svar. Stricken x är 15, det där svaret här, centimeter lång.